har ju nu då blivit 2019, ett nytt år. Och då tänkte jag så här, vad ska jag göra nu liksom i början av året? Jo, det jag har gjort hittills är att jag har köpt mig en ny kamera. Och jag har köpt mig alldeles för mycket underkläder. Amen to that. Och nej, ni kommer inte få se mina underkläder. Däremot kommer ni få se kameran som vi ska nu ta och öppna. Ni vet ju att jag tycker att det är så viktigt för mig att ha bra kvalitet på mina grejer. Vare sig det är dator, mobil, kameror, mickar, stativ, lampor, allt sånt här som kretsar kring mitt jobb. Jag vill att det ska vara bra grejer. Och jag vill liksom inte lägga upp en video som har så här halvdan kvalitet, där det är typ så här blurrigt och knastrigt ljud och så här, nej, det händer inte. Det gör det inte på min kanal. Så majoriteten av mina videos filmar jag på min systemkamera. Det är en GH4. Och även när jag vloggar så använder jag systemkameran. Och då har jag liksom ett fisheye-objektiv till det. Men det är ju lite bökigt. Det är ju det. Så jag har verkligen liksom velat ha en bra vloggkamera. Så att jag inte behöver liksom dra med mig hela systemkameran som väger rätt mycket. Liksom, jag är svag. Men i allmänhet så är den ju rätt tung liksom. Och man kan inte ha den i fickan eller någonting. Det är väldigt opraktiskt egentligen. Och jag tyckte att det är rätt knepigt att hitta en så här bra vloggkamera. Så att jag har ju testat lite olika genom åren. De som jag har i min ägo just nu, Canon Legia Mini X har jag kört på. Det är den som alla använde för några år sedan. Min har så här, det går inte att stänga längre. Jag gillar inte riktigt så här kvaliteten på den. Jag tycker att det är nice att det är fisheye. Jag tycker att den här tror man har lite för mycket fisheye. Jag tycker inte att det är så jättebra kvalitet. Alltså det ser lite trashigt ut. För min kanal i alla fall. Vad andra kör på, I don't care. Det är jag som övertänker och vill att det ska vara väldigt, väldigt bra kvalitet på mina videos. Annars så har jag också den här kameran som jag köpte för några år sedan. Det är Canon G7X. Den har typ så här fastnat konstigt här nu. Men det är den här, ni vet, som man fäller upp. Och det här är ju den gamla versionen. Alltså typ alla använder ju G7X Mark II. Det är liksom den mest kända vloggkameran just nu. Men om jag ska vara ärlig, jag gillar inte den kameran. Jag tycker ärligt talat inte att videoserna ser bra ut när man filmar på den kameran. Och jag hade liksom tanken på att jag skulle köpa den kameran för att ersätta den här. Men nej, jag känner bara så här, för mig och hur jag tänker och hur jag vill ha det, så är inte det liksom så här tillräckligt bra kvalitet för mig liksom. Det liksom jag vill ha, det är ju systemkamerakvalitet i en kompakt kamera. Och det har jag hittat idag. Den står där och jag är så glad över det här. Det känns verkligen jätte bra. Så vi ska helt enkelt ta och kika på den nu. Jag var då helt enkelt på Scandinavian Photo. Jag köpte mig ett nytt minneskort. Det behövs alltid. Alltså man kan inte ha för många minneskort, seriöst. Det har hänt så många gånger också när jag är ute att jag så här glömmer att ta med mig fler minneskort. Och det är bara så här, men nu har jag i alla fall ännu ett minneskort. Här har vi då kameran. Det är, jag vet inte ens hur man uttalar den här. Men det är Sony Cybershot RX100 VI. Eller säger man 6? För det är ju siffror-ish. Whatever. Och den är väldigt, väldigt lik de här Canon G7X-kamerorna. Det är liksom samma struktur, eller vad ska jag säga, samma typ av kamera. Det här med uppfällningen och så, men att den är så fruktansvärt mycket bättre. Så vi tar väl öppna. Jag har redan varit och kikat på den och ställt in inställningarna. Så att vi bara direkt nu kan ta och sätta igång den. För det är lite så här, man måste ställa in så här vilket format man ska ha och allt sånt där. Och det har jag redan gjort. Så att vi har ju då laddare, ett band och sen har vi själva the camera. Här har vi den då. Ja, den är lättare. Gött. Så här ser kameran helt enkelt ut. Liksom en kompakt kamera. Enkel, och sen så har den då den här flip-up-skärmen som är väldigt effektivt då när man vloggar, och sen kan man även göra så här. Helt enkelt. Jag ser ju bedrövlig ut idag. Jag ska till frisören på fredag som ni ska få följa med. Alltså min hårfärg ska fixas. Alltså det är kaos. Men nu ska vi prata kamera här och testa kameran. Här har vi då helt enkelt kameran. Och jag är så fruktansvärt taggad på att se hur det här ser ut. Jag kommer behöva kika lite mer på inställningarna så att det liksom blir perfekt. Men jag har ställt in lite så här grundinställningar. Ja, det ska bli riktigt, riktigt intressant att se vad ni tycker om den här. Men jag har sett jättemycket reviews och tester med den här kameran. Och det ser verkligen ut som att det är systemkamerakvalitet i en kompakt kamera. Och det är så skönt. Ja, nej, men det känns ju skönt. Ett nytt år, ny kamera. Wow. Och förresten, något av det sista jag gjorde i 2018 var att jag gick på min första hockeymatch. Ja, det var
något nytt. Det var intressant. Jag kände mig lite vilsen, undrade lite vart jag hade hamnat, men jag måste säga att det var underhållande alltså. Det var faktiskt kul. Nu är det en ny dag och jag och Ida är i Göteborg och ska vara det under dagen, för att vi ska på någonting som heter My Dog, som är det svenska, eller på Svenska Mässan i Göteborg. Jag skulle säga att det är typ som horse show fast för hundar. Så det kommer vara så här utställningar, det kommer vara tävlingar. Klockan är typ 9 nu och det slutar klockan 5, och vi ska vara här hela dagen, och jag tror vi ska hit på söndag också. Så det ska bli väldigt intressant, men jag ser fram emot att vara omgiven av massa söta hundar. Ida går ju hund på gymnasiet och älskar hundar, så att det här ser hon väldigt mycket fram emot, så jag hängde med på det. Okej, vi är då här inne nu, och alltså jag har aldrig varit med om något liknande. Jag på riktigt smälter. Ja, vi har varit här på riktigt inte ens 5 minuter och vi på riktigt dör. Det är så gulliga hundar här att jag på riktigt inte orkar med mig själv alltså. It's easy to speak out of the way I live, but it's a 24-karat dream. No supermodel in my dirty. Ja, vad är klockan? 11:15 och vi sitter på Donken. Det är värt att ifrågasätta. Alltså undrar ifall det här kommer smaka skit. Nej då. Nej, det är Donken. Det är gott. Alltså vi äter ju typ aldrig på Donken eller någonting, så det här är liksom lyx för oss. Och samma sak typ så här, dricka läsk. Det är så här lyx för oss. Ja, så nu ska vi käka och sen så ska vi tillbaka till mässan. Men alltså jag klarar typ inte av det. Alltså jag på riktigt smälter där inne. Det är så här, man bara, åh, det är så söta hundar överallt. Nu är det fredag och ni ska följa med lite idag också, för att jag ska till frissan och jag vet att ni tycker sånt är kul, och det tycker jag med. Så ni ska följa med, klockan är närmare 9 och jag har tid klockan 9. Och det jag ska göra är att jag ska färga mitt hår, för att jag har en extrem utväxt som jag vill få bort. Och sen ska vi gå lite ljusare och så får vi se liksom hur det blir. Och sen så ska jag även klippa topparna, för att jag har ju inte, alltså så här, gjort någonting med håret sen jag tog upp löshåret. Och mitt hår nu är ju klippt för att smälta in i löshår, så att det är lite så här typ stripigt här nere, vilket jag inte tycker är jättenice. Så att det ska bli skönt att fixa det. Ja, så ni ska helt enkelt få följa med, så får vi liksom se om det här blir bra eller inte. Det kan bli en katastrof, men vi får hoppas på att det inte blir det. Hörrni, nu är jag klar. Och alltså, jag vet inte hur lång tid det tog. Alltså, jag satt där från 9 till nu 12:45. Ja, men här har vi i alla fall resultatet. Nu syns det inte jättebra just för att jag sitter i bilen. Men jag tänker att när jag kommer hem så ska jag visa lite mer. Jag är också lite så här halvt allergisk mot att ha lockigt hår i mitt korta. Så jag ska platta till det lite. Och sen så ska ni få se sen när jag kommer hem, lite så som jag stylar och så. Men jag är väldigt nöjd, färgen är skitbra. Jag har nu kommit hem och lockarna har börjat läggas lite. Jag pallar inte gå och fixa mitt hår nu, jag har redan fixat mitt hår i flera timmar. Så ni får se det som det är nu, och sen så, ja, ni kommer se andra videos framöver och på Instagram och sådär, och allt sådär hur jag stylar annars. Som sagt, jag har lite svårt för lockar, så jag blir lite såhär. Men överlag så är jag skitnöjd. Jag tycker färgen blev jättebra. Jag har ingen utväxt längre. Tack och lov. Det var verkligen så skönt att få bort det.
Och sen så då klippte vi lite på topparna, eller man ska säga, för att de var så slitna och liksom så här stripiga, just för att, ja, just från det här med att jag har haft löshår och sådär, för att det ska smälta in. Så att nu känns det ju skitfräscht och jag är jättenöjd. Så att det är kul och det är lite ljusare. Jag måste ta och äta någonting nu för att jag håller på att få riktigt dö av hunger. Så jag tänkte helt enkelt ta avsluta den här videon. Så det här var då första videon för 2019. Ni fick hänga med mig lite hypsam upp när jag köpte en kamera på My Dog och nu när jag fixar mitt hår. Det var alltså en random vlog-ish, något sånt. Jag ser fram emot att börja lägga upp videos igen. Jag har haft lite ledigt nu under jul och nyår, så att I'm back nu. Och det ska bli skitkul att se vad det här året har att komma med. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon, och glöm inte att prenumerera och gilla den här videon, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!